Omställningen på arbetsmarknaden har blivit en allt hetare fråga. Dels för att det saknas arbetskraft i många branscher, men också för att arbetsmarknaden i sig håller på att förändras. Vad det här kommer innebära för arbetstagare och arbetsgivare, det ska vi prata om idag. Välkomna hit Susanne Ackum, dekan på Ekonomihögskolan vid Linnéuniversitetet och ordförande för Forum för omställning. Mm, tack. Och Marcus Löfving, arbetsmarknadsanalytiker här på Arbetsförmedlingen. Mm, tackar. Vad skulle ni säga på en slags generell nivå? Hur stor och omfattande är den här omställningen som vi pratar om? Vad säger du, Susanne? Jag säger att den är väldigt omfattande, men kanske inte så drastisk som vi trodde för något eller några år sedan. Mm. Vad säger du, Marcus? Mm. Jag håller med om att för många så är den omfattande med tanke på många arbetslösa som faktiskt redan idag saknar de kompetenser som finns på arbetsmarknaden. Samtidigt som många arbetsgivare också vittnar om att just bristen på arbetskraft är tillväxthämmande. Vi ska utforska det lite mer, men bara kort, Susanne, om man skulle sammanfatta, vad primärt driver omställningen? Ja, all den nya tekniken skulle jag säga. Och det jag menar är att det omfattande är att egentligen alla, alltså inte bara vi som kanske just nu jobbar utan även de som har gått i pension och de som är yngre, omfattas av all ny teknik. Den omställning som skedde i med corona när nästan vi alla satt hemma är väl ett typexempel. Men i och med det så är det inte så drastiskt, för att vi anpassas ganska snabbt för att tekniken fanns där och vi fick hjälp med att bli digitala. Det här tycker jag är jätteintressant. Det ger lite hopp för framtiden. Ja, men låt oss spåra vidare det. Man kan ju dock ställa sig frågan, hur omställningsbenägna är vi svenskar? Kan man tänka sig att sadla om och byta jobb? Och om man får ekonomisk ersättning, spelar det roll? Vi ställde frågan till några stockholmare. Skulle du kunna tänka dig att byta yrkesbana? Nej, för jag är nöjd med min jobb och vad jag gör. Jag har egen företag också, så Det är inte någonting jag behöver, jag har ingen bekymmer att byta någonting just nu, för jag är nöjd, välbetald och glad. Skulle du ställa om du fick 80% av lönen medan du pluggar? Ja, absolut. Det har jag nästan tankar på redan nu, så att det skulle inte vara något konstigt alls egentligen. Har du någon drömma om vad du skulle vilja göra istället? Nej, det har jag inte. Just nu trivs jag väldigt bra där jag är. Men ja, man vet aldrig vart man hamnar. Så jag är alltid liksom öppen för förslag och idéer. Ja, det kanske är ett ganska bra tvärsnitt, även om det är helt ovetenskapligt. Vad vet man om svenskarnas inställning till att byta jobb? Generellt, vad säger du, Marcus? Ja, det finns en del undersökningar som visar på att svensken generellt är ganska öppen och för att just idén om att byta jobb. Sen vet vi också att det finns andra faktorer som kan göra att benägenheten minskar att byta yrke. Det kan röra sig om en stigande ålder eller en lägre utbildningsnivå exempelvis. Där just utbildningsnivån också kan fungera som en inlåsningseffekt i värsta fall. Mm. Susanne, nu är det ganska nyligen beslutat om ett nytt slags ekonomiskt stöd, det så kallade omställningsstudiestödet. Vad tror du, vilken betydelse kan det komma att få? Jag tror att det är viktigt, det här myntade uttrycket i Sverige, trygghet under omställning. En del av den tryggheten är ju naturligtvis att man kan försörja sig och sin familj. Jag tror att det här inslaget kan ju tyda på det. Ju yngre man är, desto mindre kanske åtaganden har man. Ju äldre man blir så har man familj, man kan ha barn, och där är det svårare. Och känner man då att man kanske måste ta lån och sånt, så tror jag att det blir svårare. Mm. Så att det här kan visa sig vara riktigt viktigt. Ja, det återstår ju att se det där. Och vi ska fortsätta på spåret när det gäller omställning. För det finns konkreta projekt som hjälper människor att byta bransch. Och vi ska kika lite närmare på projektet Män i hälsa i Sjuhärad. Och precis som det låter så vänder man sig till män för att erbjuda praktik och utbildning som leder till jobb inom vård och omsorg. Ja, det är bra. Här har ni faktiskt kunnat höja riksdagen med. Man är ju ringrostig, det är länge sedan man gick i skolan. Men det är jättestimulerande att vara student och vara ute på praktik. Och det är som jag har tänkt mig lite grann faktiskt, att det är något nytt och något annorlunda att syssla med. Ja, för 60-åriga Benny är det ett tag sedan han satt i skolbänken.
Benny har haft en lång karriär inom design och produktion, jobbat på stora och små företag och drivit eget. Men när Benny blev arbetslös bestämde han sig för att göra något helt annat. Genom Trygghetsrådet fick han tips om projektet Benny Hälsa. Jag kände att jag ville göra något helt annat och det är ju verkligen något annat. Benny utbildade sig till undersköterska genom Benny Hälsa, som är en pilotutveckling av det norska konceptet Benny Hälsa. Projektet går bland annat ut på att få fler män att vilja jobba inom vård och omsorg. Och i Norge har det varit framgångsrikt. Fler än 9 av 10 som avslutar utbildningen jobbar nu i vård och omsorg. Enhetschefer, arbetsgivare står ju där och ropar, har ni några deltagare så skicka dem till oss. Vi erbjuder jobb. Så jag tänker att det... Framtiden ser ju ljus ut så länge man får med sig de rätta besluten i ryggen nu. Pumpande ljud. Och du ser rörelsen på nollen också, så ha koll på båda. Kurskompisen Peter har precis som Benny ett långt arbetsliv bakom sig. Peter har jobbat med lite allt möjligt, bland annat på lager och inom industrin. Det känns som man kan liksom släppa loss den man är som människa och man jobbar inom vården på ett helt annat sätt än om man är inom industri eller på lager. Ja, ingenstans under den här perioden som man har hållit på med, det blir några månader nu, så har man känt att man vill hoppa av eller så. Det känns rätt bara. Alva, några av deltagarna på Män i hälsa. Vad säger du spontant? Vad säger du, Susanne, när du ser det här? Ja, dels så tror jag det här visar på vikten av också att vi kanske måste ändra lite vårt mindset. Det här med att männen måste söka sig in i kvinnligt dominerande yrke. Precis som kvinnor kanske måste i ökad utsträckning bli ingenjörer. Någonting annat som är väldigt intressant med det här är att det handlar inte för alla om att sätta sig på skolbänken och gå en ny gymnasieutbildning eller en helt ny universitetsutbildning, utan det kan vara det här praktiska inslaget med kortare kurser som kan leda till omställning. Så att jag tycker det var väldigt intressant utifrån det här. Vi måste tänka lite nytt och våga bryta barriärer, men inte tänka att det behöver bara vara väldigt långa utbildningar. Det här bryter man ju mot lite, apropå barriärer, kanske fler som sann in på en kanske klassisk könsbarriär. Ja. Offentligt att jobba inom vård och omsorg. Man fyller också ett kompetensbehov, det saknas folk. Och man kanske löser en arbetslöshet. Det känns som en, jag höll på att säga kinderägg, men det finns ju andra goda saker också. Ja, men absolut. Och jag håller helt med det Susanne säger här. Och ett välvalt område också med tanke på alla de välfärdsutmaningar som vi står inför med brist på arbetskraft både idag och framförallt i ett lite längre perspektiv. Jag tänker också på andra områden som också Susanne snuddade vid här. Jag tänker kanske framförallt också på data IT där vi också är väldigt stor brist på arbetskraft, men där vi också har det omvända förhållandet där män är kraft att överrepresentera. Så att, skulle man kunna få ringar på vattnet i de här projekten, då tror jag att vi skulle komma mycket längre med just kompetensförsörjningsfrågan. Om man stannar lite vid män, generellt, Susanne, hur klarar de sig i tider av omställning? Vad vet man? Ja, det finns en del exempel då från tidigare forskning och tidigare liksom så här omställningssituationer, så har det varit större problem för män. Män har kanske gått från en del såna här tunga industrier, väldigt välbetalda, och kanske sett att där jobben finns så är det mer till lägre lön och kanske lite kvinnodominerande yrken. Det här, man har inte riktigt trängt in i den barriären, så att det här exemplet är viktigt för framtiden, skulle jag säga. Det finns ju hemska exempel ifrån USA där just de här nedlagda gruvorna och allting verkligen har lett till folksjukdomar som alkohol och förtida död. Det är det vi kallar för de här rust belt. Så att sånt här är viktigt, och att vi liksom tar tag i problemen i tid innan det kanske blir stora industrier som stängs ner på vissa orter. Så det har vi ju sett även i Sverige, hur precis mindre orter, bruksorter, nästan utplånas, som är det förstås kommunal service och så. Du pratade lite om IT-branschen. Jag funderar också, för det här är ju bristyrken där hela Sverige skriker efter kompetens. Ur ett arbetsgivarperspektiv,
Vad tycker du att man bör tänka på? Eller vad behöver de tänka på i en omställning? Ja, nej men alltså, den här kompetensförsörjningsfrågan, det är ju liksom ett delat ansvar bland många parter inom både arbetsmarknadspolitiken och utbildningspolitiken och näringspolitiken. Men arbetsgivaren äger förstås ett väldigt stort eget ansvar, som, dels som branschföreträdare och som arbetsgivare, att attrahera ny arbetskraft och också säkerställa att man ger rätt förutsättningar för kompetensutveckling också, så att man också har en förmåga att inte bara attrahera ny arbetskraft utan också att behålla arbetskraft över tid. Men betyder det att man behöver tänka nytt eller på något sätt sänka eller ändra sina krav? Ja. Vad säger du, Susanne? Jag har ett väldigt gott exempel på det här, och det var Axel Jonsson-koncernen letade med ljus och lykta efter det här som är dataanalytiker, hittade inga som sökte deras tjänster. Då utbildade de sina controllers, beroende på bakgrund, mellan 5 och 7 dagar. Och då var de liksom good enough för det här nya. Så att både individen som controller hoppar på det här, och att arbetsgivaren faktiskt måste erbjuda sina anställda. Och det behöver inte betyda de här långa utbildningarna, 5 till 7 dagar. Men det låter ju helt fantastiskt. Ja, det måste ju finnas fler sådana exempel där ute. Men, och jag tycker det du säger är jätteviktigt. Det är jag som människa, det är arbetsgivaren och det är staten. Alla vi måste lite vara på tårna. Mm. Och för statens del, vad tycker du är viktigt, Susanne, för att klara av en omställning så att människor faktiskt tar sig anspråk och får en plats på den framtida arbetsmarknaden? Ja, staten har ju, alltså normalt sett så brukar staten ta ett stort ansvar när man, oss ungdomar, ända upp till universiteten. Sen är det mer arbetsgivarens ansvar när man väl har anställt någon. Jag tror att det är bra om staten ändå går in en del här, och det gör man via Arbetsförmedlingen. Men kanske också tydliggör mer vilka möjligheter det finns på arbetsmarknaden. Vi har blivit mer digitala, och det utbud av gratis kurser, enklare kurser, det finns där ute. Så kanske staten kan vara en plattform där du och jag kan gå in och leta reda på vad vi behöver. Så att jag tror att det är viktigt att staten här tar ett ansvar, för annars kommer vi underinvestera i all den här nya tekniken. Avslutningsvis, om ni ska titta framåt, vad skulle ni säga oroar och vad inger hopp? För det är en stor omställning vi är mitt inne i, och den kanske kommer bli än större och på något sätt gå fortare. Vad skulle du säga? Vad oroar? Ja, så det som oroar mig är ju fortfarande den här obalansen och missmatchningen som vi har på arbetsmarknaden, och som allt annat lika kommer dessvärre att förvärras på sikt. Om inte fler, och framförallt inskrivna arbetslösa som har stått utanför för arbetsmarknaden under lång tid, på ett eller annat sätt växlar upp. Och det handlar väldigt mycket om utbildning och andra kompetenshöjande insatser. För många är det liksom en ganska lång väg dit. Och det gäller liksom att möta upp de här individerna så tidigt som möjligt. Mm. Vad säger du, Susanne? Några orosmål? Ja, det finns det här digitala gapet mellan de som har och inte jobb. Kanske mellan generationer, men även utanförskapsområden. Och gap på det sättet skapar oftast oro i samhället på sikt. Mm. Extremt sånt var ludisterna som slog sönder maskinerna för att de kände att de tog våra jobb. Mm. Möjligheten har ju varit, vid alla såna här stora teknikskiften så har vi blivit rikare. Och vi har faktiskt fått betydligt mera fritid i termer av ökade semesterveckor. Vi lever mycket längre, vilket gör att vår, liksom, tiden i pension blir längre. Så totalt i livet kan man säga att ja, vi jobbar mer. Ja, alltså generellt sett. Mm. Men vissa grupper kommer drabbas initiellt. Så att det gäller att vi alla hjälps åt. Mm. Och vad finns det för hopp då, om man ändå vill sluta med lite ljus? Jo, men jag skulle ändå säga att vi har en väldigt fortsättningsvis en stark ekonomi och en stabil arbetsmarknad i grunden, som framöver kommer stå öppen för väldigt många fler. Men då vill det till just att vi lyckas med det här och ibland liksom bygger kedjor för personer, så att de verkligen närmar sig arbetsmarknaden på ett snabbare sätt än vad vi lyckats med tidigare. Vad säger du, Susanne? Ja, hoppet ligger väl i. Vi har en bra omställningsförmåga som ni är inne på. Och den här svenska modellen som är rustad med utbildning och nu utökade försörjningsmöjligheter. Så hjälps vi åt, så tror jag att vi är riktigt bra rustade jämfört med tidigare. Hoppfullt. Vi slutar med det, tycker jag. Tack så mycket för att ni var med här idag. Och tack så mycket för att du tittade.